Idag är alltså kollationering för en Dante. Och den handlar om åldrande, döende, utslocknande, minnesförlust. Men i en väldigt roligt hjälp. Det ska bli roligt. Men vad jag är mest ute efter det är skönheten. Ett liv som tar slut. Det är vackra kroppar och tankar som är på väg att upphöra.